Återigen varmt välkommen till Livets Ord at Home och våran gudstjänst som når ut till dig som samlas i hemmet, i familjen, i hemgruppen och utöver hela Skandinavien och hela världen. Vi hade annonserat inför den här söndagen att Sebastian Staxet skulle predika den här dagen. Nu fick vi tyvärr beskedet igår att han är förhindrad att vara med just den här dagen. Vi kommer istället att lösa det så att han får predika här hos oss en av de kommande söndagarna lite längre fram. Men det som var så speciellt här, det var att i mitten av veckan så kontaktade jag honom och frågade honom, vad har du tänkt att predika om på söndag? Och han sa på en gång, psalm 91. Och det som var så speciellt då, det var att han hade ju ingen aning om att jag just då var i produktionen av en undervisningsserie, videoundervisningsserie på just den psalmen. Jag håller på att spela in 16 stycken korta undervisningspass, en för varje vers i den psalmen. Och de här undervisningarna, 3-4 minuter per vers, kommer att komma ut både på svenska och på engelska från och med nästa vecka. Så håll gärna utkik efter dem på YouTube och på Facebook. Och så får du liksom ett litet frö av den här psalmen varje dag i över 2 veckor. Så det känns helt naturligt för mig nu att få tala till dig lite grann utifrån den här psalmen. Så du får en annan predikant, men du får samma bibelord och samma utgångspunkt. Så jag skulle vilja att om du har Bibeln med dig, antingen som en bibelapp eller som en pappersbok, slå gärna upp psalm 91 och så läser vi inte minst de 3 första verserna tillsammans med varandra. Det här är en psalm som är så speciell. Det är inte den enda som talar om Guds beskydd och tryggheten tillsammans med Gud, men det är den som gör det djupare och mer ingående än någon annan. Faktum är att de flesta saltarsalmer är böner om räddning på olika sätt. Det är salmer som talar om tryggheten och i Gud och beskyddet från Herren. Men en liten skillnad i tonalitet när det gäller andra salmer jämfört med just psalm 91, det är att många av de andra salmerna som tar upp så att säga samma tema, de gör det utifrån någon sorts akut situation. David är i problem, han är trängd och han ropar ut till Gud. Till exempel, mina fiender omringar mig på alla sidor. Kom till min hjälp, Herre. I psalm 91 så har vi inte riktigt den kontexten. Det är inte en akut situation som behöver en snabb lösning. Utan det är mera en lugn genomgång av vad det är att leva i Guds beskydd. Hur det fungerar och hur vi kan kliva in på den platsen av frid, av beskydd och av andligt lugn också i oroliga tider som den här. Och jag tror verkligen om min bön för dig idag och också om du tittar på den här undervisningsserien som börjar komma nästa vecka är att den här psalmen verkligen ska få betjäna dig, betjäna ditt hjärta och betjäna din själ i de här så speciella tiderna där så många röster av fruktan och osäkerhet höjs. Så låt oss läsa den första versen i den här psalmen tillsammans. Psalm 91 och vers 1. Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga. Ja, vi måste ta den en gång till. Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga. Låt det sjunka in i dig idag. Låt dig själv betjänas av Guds ord, dess styrka och dess skönhet. Först av allt, vad jag är tacksam att det finns någon som heter den högste. Det finns någon som heter den allra högste. Elyvon, som det står på hebreiska. Den som inte har någon annan ovanför sig. För i den här tiden, men inte bara i den här tiden utan genom hela våra liv, så finns det så många röster som gör anspråk på att vara den slutliga auktoriteten i ditt liv. Så många röster som säger så här kommer din framtid att se ut. Så här kommer din ekonomi att se ut. Så här kommer ditt äktenskap att se ut. Och så här kommer din familj att se ut om några år. Och ofta är de där bilderna bilder av fruktan. Bilder av ett worst case scenario.
Men du, det finns någon som heter den högste. Och den högste, det är han som har den slutgiltiga auktoriteten över ditt liv. Det är han som har makt att ta din hand i den tuffaste, i den svåraste av tider och leda dig framåt. Han har det slutgiltiga ordet om din framtid. Han har det slutgiltiga ordet om ditt äktenskap, om din familj, om din hälsa, om din ekonomi eller vad det än är som du kanske står inför i de här dagarna. Han och ingen annan. Han heter den högste. Och det står att den högste har ett beskydd. Keter Elion på hebreiska. Den högstes beskydd. Och det här ordet beskydd betyder egentligen en hemlig plats. En tillflyktsort, nästan som ett skyddsrum. Och faktum är att det här hebreiska ordet keter faktiskt också översätts med livmoder ibland. Och jag tänkte på den översättningen och vilken underbar sanning som Gud kommunicerar i att använda just det ordet. Tänk på ett barn som ligger i sin mammas mage. Det är ju, ja det är kanske inte nu för tiden, men det borde vara den allra tryggaste platsen på jordens yta. Ett barn som ligger i sin mammas mage är fullständigt omslutet och inneslutet av sin moder. Ett barn får värmen av sin moders värme. Ett barn i magen får näringen genom sin mor. Och även om det kan vara högljutt utanför mammas mage så dämpas det högljudda. Och barnet hör visserligen ljud, men de hör det dämpade. Och det ljud som dominerar för barnet i mammas mage inne i livmodern, det är ljudet av moderns hjärta som slår hjärtslag av trygghet. Som slår hjärtslag som säger, jag vakar över dig. Jag är med dig, jag omsluter dig, jag innesluter dig och allt kommer att bli bra. Det är vad den högstes beskydd handlar om. Att du och jag får ligga fullständigt inneslutna och omslutna av Guds beskydd. Att vi får hämta värme, andlig värme, värme till våra hjärtan i den här kalla tiden. Från den värme som finns i honom. Att vi får våra näring primärt från Guds ord och från Guds ande som verkar i oss och genom oss i den här så speciella tiden. Men också att ljudet av larm och panik och kris och alla möjliga olika typer av negativa förutsägelser får dämpas. Inte så att vi inte ska vara medvetna om vad som händer eller på något oansvarigt sätt bara distansera oss från all typ av information. Men det som djupast sett präglar oss, det som djupast sett ger oss tryggheten och den viktigaste informationen vi kan ha, det är Faderns hjärtslag som fortsätter att slå också i tider av nöd. Hans kärlek som är lika stark över dig och för dig i den här tiden som i någon annan tid. Han har inte trillat ner från sin tron. Han har fortfarande fullständig kontroll. Han har en framtid för dig. Han har ett hopp för dig. Och du kan få vara i den högstes beskydd. Och när nu den här första versen har lärt oss lite mer om honom som är den högste och vad det innebär att vara innesluten i hans beskydd, så går den vidare och talar om hur vi så att säga kvalificerar oss för att vara i den högstes beskydd och i den allsmäktige skugga. Och det första som jag vill att du noterar i den här versen, det är att det som kvalificerar en människa, om man nu använder det uttrycket, kanske lite bristfälligt, men det som ger oss förutsättningarna för att kunna ta till oss alla de underbara löften som kommer i de kommande 16 verserna. Det handlar inte om prestation utan det handlar om position. Det handlar inte om prestation eller perfektion utan det handlar om position. Den här personen som får leva under den högstes beskydd och leva i den allsmäktiges skugga. Det är en person som gör två saker enligt den här versen. En person som sitter på en speciell plats och en person som vilar på en speciell plats. Sitter och vilar. Vet du, många gånger i våra liv så hamnar vi i situationer som ligger utanför våran kontroll.
Vi hamnar i omständigheter som vi inte kunde påverka och som vi inte såg komma. Och jag är ledsen, det kommer alltid att vara så. Det är en del av det här livets bräcklighet. Vi lever i en stukad skapelse, i en stukad verklighet. Och vi kommer inte att kunna ha den kontrollen som vi så många gånger skulle önska att vi hade. Och du kanske sitter där du är just nu och du är på olika sätt drabbad av den här situationen. Och du hade ingen aning om den bara för några veckor sedan. Och du känner dig maktlös och kan inte riktigt göra det du hade tänkt att du skulle göra. Och kanske vill fruktan gripa tag om ditt hjärta. Du kan inte kanske kontrollera den här situationen. Du kan inte leva i full visshet om vad som kommer att hända runt omkring dig imorgon eller om en vecka eller om en månad. Men du kan alltid välja var du sitter och du kan alltid välja var du vilar. Och det är det som den här versen påminner oss om. Det handlar inte om att ha full koll på allting eller leva ett liv där allt går våran väg, utan det handlar om att välja var vi sätter oss och välja var vi lägger oss ner. Den som sitter under den högstes beskydd. Jag tittar lite grann på det där ordet sitter också. Det blir en del grundordsstudier här nu. Men det har en anledning. Det är ju så att det svenska språket eller det engelska språket, som är jättefina språk, ändå är otroligt mycket fattigare när det gäller antal ord och uttryck än vad det hebreiska och grekiska språket är som Bibeln skrevs på. Du skulle kunna ta som ett exempel. I svenskan och engelskan så har vi ett ord för älska. Och vi använder det rakt av i alla olika fall. Vi kan säga att vi älskar att åka skidor. Vi älskar att äta pasta. Vi älskar vår fru och vi älskar Gud. Och självklart så är vi medvetna om att det är olika sorters kärlek. Och inte minst förhoppningsvis i alla fall olika intensitet i den typen av kärlek. Men det framgår inte av själva ordet. Hebreiskan däremot, eller grekiskan, skulle ha fyra olika ord för detta. För att få fram helheten, bredden och nyanserna. Och när det gäller det här ordet sitter, den som sitter under den högstes beskydd, så betyder inte det bara att vara sittande på en stol. Utan det här ordet är egentligen ett kontrastord, det är ett motsatsord. Det betyder inte bara sitta ner, utan det betyder i motsats till att vara i rörelse. I motsats till att springa omkring. Med andra ord, det handlar om att stilla sig. Att välja att sätta sig ner istället för att springa omkring i panik och vara uppstressad. Det handlar om att lugna sitt hjärta och lugna sin själ och komma ihåg att du sitter under den högstes beskydd. Och vet jag vill säga någonting speciellt till dig nu som kanske under den här tiden jobbar hemifrån, eller du kanske är sjuk och du är i karantän, eller du kanske tillhör en riskgrupp, du kanske är äldre och du har hört att du inte bör vistas ute. Åh, jag har bett så mycket under veckan för er som är äldre speciellt, att Herren ska vara med och att han ska vara över er och att han ska hjälpa er och fylla era hjärtan med tro och glädje under den här speciella tiden. Gud välsigne er alla ni som är 70 plus verkligen. Gud älskar er och Gud kommer att ta er hand och föra er igenom. Men det som är så speciellt här då, det är att nu har vi ju faktiskt, även om det är ofrivilligt, en möjlighet när vi är kanske mer hemma och mer isolerade att faktiskt också vända det till någonting gott. Så var noggrann med hur du tillbringar din tid. Ta den här tidens möjlighet att faktiskt låta Gud uppenbara sig för dig ännu djupare och ännu starkare. Sätt dig ner under den högstes beskydd. Tillbringa inte den här tiden bara med att scrolla runt på alla tänkbara nyhetssajter för att varenda minut hålla dig uppdaterad på coronavirusets utveckling. Igen, jag säger inte att det är fel att hålla sig uppdaterad. Men använd inte tiden bara till det, utan tillåt din själ också att lugna sig. Tillåt ditt hjärta att sätta sig ner. Spela lovsång i hemmets högtalare. Spela lovsång i dina hörlurar. Skaffa dig en app eller några med röster som läser bibelord för dig. Gör om det där hemmet som kanske är din ofrivilliga tillflyktsort i den här tiden till en plats där Guds frid får råda och där du får sätta
sätta dig ner, lugna dig, stilla dig och bara vara under den högstes beskydd och lyssna in hans hjärtslag. Då kan Gud vända det som fienden tänkte som någonting ont till en uppenbarelseplats där du får möta Gud, se nya dimensioner av honom och fördjupas i din relation till honom. Sitta under den högstes beskydd. Och så står det, och den som vilar under den allsmäktige skugga. Den som vilar under den allsmäktige skugga. Ordet vila betyder bokstavligen här sova över hos. Det betyder tillbringa natten hos. Och vet du, livet består både av dagar och nätter. Livets dagar, livets enkla faser och så livets nätter som är präglade av lite mer kyla och osäkerhet och kanske till och med fruktan. Vad du tillbringar livets dag, det ger sig själv många gånger. Men den stora frågan är, var tillbringar du livets natt någonstans? I vilkens närvaro lägger du dig ner och vilar? Gud vill bjuda in dig att vila, att övernatta, att tillbringa den här natten under den allsmäktiges skugga. Och varje kväll när du lägger dig eller varje dag när du går igenom allt som du står inför i den här tiden, så finns det så många som vill säga, vila hos mig. Tillbringa natten hos mig. Fruktan kommer att stå där och ropa. Lägg dig ner hos mig. Jag vill ta över och prägla ditt liv. Oro och osäkerhet vill inbjuda dig att tillbringa natten med dem. Men min vän, det finns en Gud som kallas för Gud den allsmäktige. Och han säger, vila hos mig. Sov över i min närhet. Tillbringa den här natten i min skugga. Nästa fråga vi behöver ställa oss då, det är, hur gör vi det här då? Hur kan vi sätta oss ner under den högstes beskydd? Hur kan vi vila, tillbringa natten under den allsmäktige skugga? Det är här som vers 2 kommer in i den här fantastiska salmen. Det står om den här personen att han eller hon som får tillräkna sig Guds löften och som får leva i den här verkligheten av Guds trygghet och Guds beskydd faktiskt gör en tredje sak också. Han eller hon sätter sig på en speciell plats. Han eller hon väljer att lägga sig och vila på en speciell plats. Men han eller hon gör också en sak till. Det står i vers 2. Han säger till Herren. Vet du, det du säger, speciellt i tider av oro, speciellt i tider av osäkerhet, speciellt i tider av fruktan, är viktigare än någonsin. Och det beror på att våra ord har en skapande kraft. Första Moseboken 1 och vers 26 säger att vi är skapade till Guds avbild. Och har du tänkt på att när Gud skapar, så skapar han genom att tala. Han skapar genom sina ord. Hela skapelseberättelsen börjar med det. Gud sa, låt det bli ljus. Och det blev ljus. Och faktum är att någonting av den där förmågan finns också i våra liv. Vi styr våra liv och vår framtid till viss del genom vad vi säger. Jag är fullt medveten om att det finns undervisning om detta som tar det alldeles för långt in absurdum. Och som nästan vill påskina att vad du än säger kommer det att ske. Och du säger, tack gode Gud att inte allt vi säger kommer att ske. Vi säger så mycket dumma saker ibland. Säger så här, jag tror jag dör. Eller vad dum jag är. Eller sånt där. Tack och lov att inte varenda ord som kommer ut ur vår mun skapar en verklighet. Men det är fortfarande så att orden vi talar har en skapande kraft. Ordspråksboken 18 och 21 säger att tungan har makt över död och liv. Och speciellt i den här tiden då, tänk på vad som går ut i din mun. Tänk på vad du säger. Tänk på vad du använder tungan till. Inte alls så att vi inte får eller inte bör tala om det som är negativt. Det där är ju bara löjligt.
Att man inte vågar säga minsta negativa sak. För man är rädd då att man liksom startar en process av att det här negativa ska förstärkas eller bli verklighet. Det är klart vi måste kunna tala om det som är negativt. Hur ska vi annars kunna analysera problem och se hur vi kan lösa dem eller bli bättre på olika sätt? Men det jag vill skicka med dig, det är låt inte bara det gå ut ur din mun. Prata inte bara om dödssiffran i Italien. Prata inte bara om hur många människor som det här företaget varslade. Utan bland alla dessa nyheter, bland den flodvåg av dåliga nyheter som sköljer över dig. Och så gärna skulle vilja att du upprepar dem allesammans. Tala också Guds ord. Tala det som den högste säger. Låt inte i den här tiden din tro enbart bli någonting som finns djupt inne i ditt hjärta. Utan låt också din tro höras i de ord som kommer ut genom din mun. Det står om den här personen som blir innesluten i Guds löften och Guds beskydd. Att han säger till Herren, min tillflykt och min borg. Min Gud som jag litar på. Min vän, den typen av ord måste också höras i den här tiden. När du ställer dig och säger till Herren, Herre, jag vet om och jag förstår att det här är svåra tider. Och jag kanske är drabbad på olika sätt av dem, men ändå mitt i det här kaoset, mitt i den här natten som sveper över jorden, så är du min tillflykt och min borg. Du är min Gud som jag litar på. För när tron i ditt hjärta möter bekännelsen som går ut ur din mun, då förlöses Guds kraft till förändring. Så igen, låt inte tron stanna i ditt hjärta. Låt tron också höras ut över dina läppar. Och du ser i den här andra versen, i det som den här personen säger, att det finns tre ord, så vackra ord, som återkommer. Och det är ordet min. Tre gånger. Min tillflykt. Min borg. Min Gud som jag litar på. Gud har alltid varit en tillflykt. Han har alltid varit en borg. Han har alltid varit en Gud som går att lita på. Det var han långt innan du och jag kom in på planen. Det här är en del av hans natur, av hans väsen. Men Gud vill inte bara, speciellt inte i den här tiden, vara en tillflykt. Eller en borg. Eller en Gud. Han vill vara din tillflykt. Han vill vara din borg och han vill vara din Gud. Och var det någonting som David i Bibeln såg och som genomsyrar alla de psalmer som han skrev, så var det just den här uppenbarelsen. Att Gud inte bara var en Gud eller en klippa eller ett beskydd, utan att David gjorde Gud till sin Gud, sin klippa och sitt beskydd. Många av oss känner till den allra mest kända psalmen i Saltaren, psalm 23. Kommer du ihåg hur den börjar? Herren är min herde. Någonstans längs vägen hade David gjort Gud, inte bara till en herde, för det har alltid Gud varit. Gud är den store herden, det är en del av hans väsen. Men någonstans längs vägen så valde David att göra Gud inte bara till en herde, utan till min herde. Det betyder inte automatiskt att Gud blir din och min herde bara för att vi läser det som var Davids upplevelse och det som var Davids verklighet. Men psalm 23 säger till dig att Gud är en herde och att den herden vill bli din herde. Psalm 91 och vers 2 säger att Gud är en tillflykt, han är en borg och han är en Gud. Nu står han där och knackar på ditt hjärta och vill bli din tillflykt, din borg och din Gud. Och hur sker detta? Hur går Gud från att vara en Gud till att bli min Gud? Låt oss gå tillbaka till hur du tog emot Jesus och hur du blev frälst. Romarbrevet 10 påminner oss om att genom hjärtats tro och munnens bekännelse så tar vi emot Jesus
som vår Herre. Han går från att vara en Herre till att bli min Herre genom hjärtats tro och munnens bekännelse. Och min vän, det som tog dig in i Guds rike en gång, hjärtats tro och munnens bekännelse, det som gjorde att Jesus inte bara blev en Herre, vilket han alltid har varit, utan han kom in i ditt hjärta och blev din personliga Herre, det var just detta. Hjärtats tro och munnens bekännelse. Det som tog dig in i Guds rike är samma princip som tar dig vidare in i Guds rike. Så i den här tiden, hur blir Gud din tillflykt? Hur blir han din borg? Hur blir han din Gud som du kan lita på genom ditt hjärtas tro och genom din muns bekännelse? Död och liv har tungan i sitt våld. Ofta läser vi det som något negativt. Att vi måste vara angelägna och vi måste vara noggranna med att inte tala död. Och det är klart att vi behöver vara det. Men du kan också vända det här bibelordet till något underbart positivt. Gud hör dig när du ber. Gud hör dig när du talar. Dina omständigheter lyssnar när du talar. Och i den här tiden behöver vi översvämma våran stad, vårt land och vår värld med människor som inte bara återupprepar nyheternas negativa information, utan också talar om en Gud som är den högste. Talar om en Gud som vill vara din tillflykt. Talar om en Gud som vill vara din borg och en Gud som går att lita på även när allting annat vacklar. Och jag vill avsluta den här delen också med att tala med dig och titta tillsammans med dig på den tredje versen i den här psalmen. Som du märker så är den så full av djup, så full av uppenbarelse och så full av uppmuntran. De två första verserna som vi har läst nu fokuserar ju mest på den här personen som är så att säga målgruppen för de här löftena om beskydd. Det står om att han eller hon sitter under den högstes beskydd. Väljer att vila under den allsmäktige skugga. Och säger till Herren att du är min tillflykt och min borg, min Gud som jag litar på. Men nu är de två verserna förbi. Och från vers 3 till vers 16 så kommer det bara löfte efter löfte. Löfte om att Gud ska ta hand om dig. Löfte om att Gud ska hjälpa dig. Löfte om att Gud ska rädda dig. Löfte om att Gud ska frälsa dig också och inte minst i onda tider. Och jag vill bara läsa den första av de här verserna. Och sen som jag nämnde i början här så vill jag verkligen rekommendera dig under de kommande dagarna. Min start mitt i veckan här nu som kommer och 16 dagar framåt. Följ gärna med mig på min genomgång av varenda vers. 3-4 minuter per vers på svenska och engelska. Men låt oss i alla fall känna på den första av de följande löftesverserna. Det står i psalm 91 och vers 3. Han ska rädda dig från jägarens snara och den härjande pesten. Så viktigt löfte att ta med oss in i den här tiden. Han ska rädda dig från jägarens snara. Jägarens snara. Har du varit jagad någon gång? Jag har varit det. Och då menar jag inte jagat som att springa genom en skog och någon jagar en med ett gevär eller någonting sånt där. Jag menar jagad av allt det som vill jaga oss i den här tiden. Jagad av paniken och fruktan som kan komma av en pandemi av det slag som vi ser just nu. Jagad kanske av kravet på perfektion, det här Instagram, perfekta livet som vi alla vill leva men som vi inte kan uppnå hur mycket vi än försöker. Jagad av pressen som andra människor lägger på dig eller som du kanske lägger på dig själv. Ibland är vi verkligen jagade av oss själva och inte av andra. Men det verkar ständigt vara så att det alltid finns någon som vill jaga dig. Någon som vill skrämma upp dig. Någon som vill få dig att springa och fly och hela tiden springa bort från någonting eller springa mot någonting som du anar i ditt hjärta att du inte kommer att uppnå. Står att han vill rädda dig från jägarens snara. Rädda dig från jägarens snara. Och känner du dig jagad i den här tiden? Känner du dig orolig?
Kanske ett barn som lyssnar på mig just nu och du förstår inte riktigt vad som händer, men det känns bara obehagligt och jobbigt och konstigt. Känns som att något osynligt springer efter dig. Gud finns där hos dig. Gud vill hjälpa dig. Gud vill trösta dig och Gud vill rädda dig. Och så står det också, tack Jesus, att han ska rädda dig från den härjande pesten. Ta det ordet till dig. Tro det i ditt hjärta. Bekänn det med din mun. Låt det dämpa din oro. Låt det lägga sig över de omständigheter som just nu kanske lyser dig rakt in i ögonen och vill blända dig och glömma vems hand du vilar trygg i. Han ska rädda dig ifrån den härjande pesten. Och låt mig bara säga det också. Guds räddning är inte något halvfabrikat. Guds räddning, Guds frälsning är fullbordad. Den är fullkomlig. Den täcker alla områden av ditt liv. För när Jesus dog på korset så sa han inte, det är halvfärdigt. Han sa, det är fullbordat. Det är fullbordat. Hans räddning, kraften i frälsningen är nog för att hjälpa dig i vilken situation du än står i just nu och rädda dig ur vilken situation som du än står i just nu. Det finns frälsning för ande, själ och kropp. Det finns frälsning vad gäller relationer som har blivit skadade. Det finns frälsning för ditt företag. Om du är i en kris som har med ditt företag eller din ekonomi att göra. Det finns en frälsning för dina barns skull. Det finns en räddning för ditt äktenskap, för din familj. Han ska rädda dig. Det är Guds löfte till dig. Vi har inget löfte om att aldrig få gå genom dödsskuggans dal. Men vi har löfte om att han går med oss och att han kommer att rädda oss. För det är den han är. Han är Herren vår räddning. Herren vår frälsare. Och jag vill bara ta och be en bön för dig just nu. Och sedan jag har bett en bön så vill jag läsa ytterligare ett bibelord. För jag hade en så speciell upplevelse i onsdags. När jag tog tid i Guds närhet. Och ett ord kom till mig. Och ett profetiskt budskap som jag vill bara dela med dig här. Men det går i en liten annan riktning än det jag har talat om nu. För det jag vill att bara ge dig nu. Från de första tre verserna i psalm 91. Det är hopp och det är liv och det är tro och det är trygghet i den här tiden. Och det har med dig att göra, med din familj att göra, med ditt äktenskap att göra, med ditt företag, din ekonomi, din hemgrupp, hela våran församling. Men det andra som jag vill dela efter det att jag ber den här bönen har mera att göra med vår stad, vårt land och vårt uppdrag som Kristi kropp. Jag är så förväntansfull på att få dela det här med dig. Och jag är så angelägen om att du får tag i detta. Men innan vi går dit, låt oss sätta oss ner nu. Under den högstes beskydd. Låt oss vila under den allsmäktiges skugga. Och låt mig bara be Herrens välsignelse över dig där du är. Herre, jag tackar dig. För att vi på det här sättet får bara fästa vår blick på dig och på alla löftena i ditt ord. Tack för denna underbara psalm, Herre, som uppenbarar så mycket om vem du är. Som påminner oss om att det finns någon som heter den högste i den här tiden när så många olika röster och informationskällor vill utnämna sig till den högste. Och vi tackar dig för att den högste har ett beskydd, en hemlig plats. Ett skyddsrum, en livmoder där vi får vila trygga. Och där vi får sätta oss ner och stilla ner oss. Till skillnad från att vara i rörelse och springa omkring i panik. Tack att det finns en plats under den allsmäktiga skugga. Där vi kan välja att tillbringa vårt livs natt. Vi tackar dig för möjligheten, Herre. Att även om vi hamnar i situationer som vi inte kunde förutse och heller inte kan kontrollera. Att vi ändå kan säga till Herren, du är min tillflykt, du är min borg, min Gud som jag litar på. Och vi tackar dig för det underbara löftet, att du ska rädda oss från jägarens snara och från den härjande pesten. Gud, nu be för varenda människa som är inom hörhållet för min röst just nu. Jag ber för var en som är sjuk, Herre.
Jag ber om hälsa och liv över dem. Jag ber för dem som upplever fruktan och ensamhet i den här tiden. Den här så märkliga tiden, Herre. Kom till dem och var nära dem. Du har sagt att du ska aldrig någonsin överge oss och aldrig någonsin lämna oss. Tacka dig för att detta inte bara ska bli tomma ord utan en levande verklighet i varenda en som lyssnar just nu. I varenda familj, varenda äktenskap, varenda hemgrupp. För jag ber också för de som är ekonomiskt drabbade på olika sätt genom den här krisen, Herre. Sådana som kanske har blivit uppsagda eller företagare som kämpar nu inför de här oväntade omständigheterna. Jag tackar dig Gud att du är vår tillflykt, att du är vår borg och för att räddningen, frälsningen gäller alla omständigheter, alla delar av livet. Så får jag tackar och lovar dig för att du är trofast och för att du kommer och vänder situationer och börjar med att ge hopp till hjärtan. Börja med att ge tro till hjärtan och påminna hjärtan om alla dina löften. Vi tackar dig Gud för den trygghet som ditt beskydd ger och vi ber om din välsignelse i Jesu namn över var och en Gud som står inför speciella behov. Jag vill också be speciellt för alla äldre som ser på den här sändningen. Åh Herre, jag ber dig att du på ett speciellt sätt ska vara hos dem. De som kanske känner sig isolerade och undanskuffade och kanske drabbade av oro också för sin egen hälsa och sin egen framtid. Tack Gud att du är deras tillflykt och deras borg. Och deras Gud som de kan lita på. Jag tackar dig för det och jag prisar dig för det. I Jesu mäktiga namn. Amen. I onsdags när jag bad hade en så speciell upplevelse. Så kom ett bibelord till mig från Jesaja kapitel 60. Och det här är speciellt till min egen församlingsfamilj Livets ord. Vi vet vad det innebär när Herren talar. Vi vet vad det innebär när han lyser sin ande på ett speciellt ord och ger oss någonting som inte bara är en allmän sanning ifrån Guds ordet utan vad som bränner till och blir ett rema. Ett speciellt ord för en speciell tid. Det är alltid så vi har vandrat framåt. Det är alltid så som vi har låtit Herren leda oss. Och ljuset som bara drabbade det här ordet var så starkt och så tydligt och så vackert. Jag vill bara dela det här ordet med dig. Och be dig också, be över det här, meditera på det här. Inte bara du naturligtvis som är med i våran lokala församlingsfamilj. Utan vem du än är som är troende i den här tiden. Jesaja kapitel 60, vers 1-3. Stå upp, stråla. För ditt ljus kommer och Herrens härlighet går upp över dig. Se, mörker täcker jorden och töcken folken. Och det har kanske aldrig varit så sant på flera decennier som det är just nu. Men över dig ska Herren gå upp och hans härlighet ska uppenbaras över dig. Och det bara brinner i mig när jag läser det här. Tillsammans med dig den här dagen. Och så står det, hedna folken ska vandra i ditt ljus. I varje kristid, i varje tid av problem och osäkerhet och oro och fruktan. Så är det en tid när Guds församling kommer att vara frestad att tränga sig in i ett hörn och försvinna in i skuggorna. Men Guds röst till oss som Guds församling är, gör inte det. Istället, var ett ljus i det här mörkret. Var en stad uppe på berget. Låt ditt ljus lysa så att folken som inte har samma hopp, som inte har samma källa av liv och som inte kan leva i samma frihet från fruktan får ett ljus som kan lysa upp dem. Jag tror att mitt i den mörkaste natt syns ljuset klarare än någon annan gång. Och när jag ser tillbaka på vår egen församling, älskade församlingsfamilj, och vad vi har gjort genom åren, så har det alltid varit så att har det varit en kris, har det varit en utmaning, så har vi inte sprungit bort från den utan vi har sprungit till den. Och vi har vågat tro att mitt i problemet finns en potential. Mitt i utmaningen finns en möjlighet. Mitt i den mörkaste natten ligger ett frö av väckelse planterat. Och det är vad det här ordet talar om. Att när mörker övertäcker jorden och töcken folket så är det tid för Guds församling att stå upp och stråla. Och dagen efter som det här ordet drabbade mig
så hörde en god vän till mig av sig, en pastorskollega från ett grannland, och han skickade ett profetiskt budskap till mig som uttalades för 12 år sedan i Finland. Och jag har visserligen fått många olika profetier och skickade till mig under den här speciella tiden, och tyvärr så centreras många av dem mera kanske kring dom och avfall än kring livet och hoppet som den här världen verkligen behöver i den här tiden. Men när jag läste det här budskapet så slog det ner som en bomb i mitt hjärta. För jag satte det tillsammans med Jesaja kapitel 60. Jag bara läste ett utdrag ur det här profetiska budskapet som kom för 12 år sedan, men som vi alla förstår har med den här tiden att göra. Lyssna på detta. Älskade, jag måste säga er idag att det uppvaknande ni väntar på och ber för inte kommer att komma precis som ni trodde. Väckelsen kommer istället att komma genom en tåredal. Mitt bland ert folk kommer ett hinder. Ett hinder som kommer att prägla varje dag i både städer och byar, och som kommer att sänka den höga levnadsstandarden till en lägre. Men mina älskade, stanna då inte kvar och jämra er över detta och be om en återgång till det gamla. För när detta börjar synas, när detta börjar kännas av, stanna då inte kvar på er plats. För jag säger er, då kommer väckelsens tid. Då kommer era böner att besvaras. Och den tid kommer då kollegor, grannar, släktingar runt omkring er kommer att komma till tro. Då kommer starka bönesvar att bli synliga. Då kommer jag att utgjuta min helige ande och låta regnet falla på ert folk. Amen. Tack Jesus. Vet du, det här är vad jag verkligen tror att Gud har för oss i den här tiden. I den här tiden ska vi ställa oss upp som aldrig förr som Guds församling. Vi ska tro att det som är den värsta tiden för den här världen kan bli den bästa för Guds rike. Vi ska tro att nåd ska komma genom oss som är bristfälliga, bräckliga kärl, men som ändå genom Guds ande kan få användas som ljuskäglor in i den här natten, in i det här mörkret. Och jag vill bara berätta för dig också om någonting som vi gör här nu i våran kyrka. Hur vi rustar verkligen för att ta vårt ansvar under den här tiden. Vi kommer under den här kommande veckan att starta ett helt nytt projekt som vi kallar för Hopp Uppsala. Och det här projektet kommer att handla helt och hållet om tre saker grundläggande. Dels om att identifiera varenda behovsgrupp i våran stad. Äldre, barnfamiljer, ensamstående, vilka som än lider och är utsatta på ett speciellt sätt under den här tiden. Och bara göra allt vi kan för att möta varenda behov i den här staden. Kommer att jobba också för att ge uppmuntran och styrka och inspiration och uttrycka vår tacksamhet för alla de som just nu går på knäna. Sjukvårdspersonal, personal som svarar på telefonsamtal i sjukvårdsupplysningen. Vi har redan börjat att skicka ut frukt och godiskorgar till, som uppmuntran till alla nu som drabbas väldigt hårt och många sliter oerhört för att kunna hantera den här situationen. Det är vad Guds församling ska göra. Bara vara en uppåt vind för hela våran stad, för hela vårat samhälle. Och det tredje saken som vi kommer att göra är att vi kommer att evangelisera. Göra allt vi kan för att i den här tiden, när så många hjärtan ställer sig frågor om livet och döden och evigheten, ska de få höra de goda nyheterna om att det finns någon som älskade dem så mycket att han dog och uppstod för deras frälsnings skull.